Ja, men trycker du... Ja, jag säger 2 gigas. Ja. Tjena! Ja. Hej, kom och hjälp mig att ta vatten. Jag tar vattnet, jag måste ha någon bra plats för vattnet. Vart fan tror du att de är bäst att slåss på? Typ uppe på ön eller nåt. Nu börjar han ha dem kubba. Bra, slösa din stäm, ditt jävla svin. Och jag tror också på mig, så att det är lugnt. Ja, men här kanske det funkar bra att slåss. Jävla HF. Smyg. Au. Dit. Han kommer hinna ikapp. Varför smyger han så jävla långt iväg? Har du det? Nej, jag vet. Nu ska man ha någon big brain plan. Ska vi se, tar de varsin sida där om det är så bra som möjligt typ. Nästan nog nära. Ja, det är. Så jag ska inte fokusera på han. Kan de bara åka komma för nära? Snäll. Vänder så behöver jag inte oroa mig riktigt. Jävlar vad det laggat. Han kan jag gå på. Någon kan jag gå på. Kan han skriva den där jäveln? Nej. Kom och facetanka mig, snäll. Det här kommer bli så jävla kul.
Jag vill ju att båda går in nästan samtidigt. Jag hade kunnat försöka tajma det så att när han vrider mot mig där, typ går rakt på. Fick inte ens benen.